Nu Lars är vi ute på sightseeing. Det är det, spagaten. Spenaten. Titta, här är det de som äter upp kantarellerna. Förbannade skiten, någon som håller på att konkurrera med mig. Undrar vad det är för djur. Det var fina kantiser. De som har käkat upp dem. Anmälning, anmäla. Någon som spiser dem. Vem fan är det som spiser mina kantareller? Allemansrätten. Ska vi gå ner här och dynga? Det kommer snart andra svampar också nu. Det finns trumpetsvampar borta, svart. Sorta trumpetsvampar ibland. Jag är inte så jävla. Här kommer de, titta Lars, titta. Åh, stora jävlar, vet du. Och skulle Krille vara med, gå för det handlande Björn. Björn Lund, vad skulle skrika? Vad skulle skrika? Fan, vad skulle skrika, gå för det handlande. Han är en som har spisat på den här då. Kan du förstå. Han måste ta den allt som är över. Det är teknik. Det är fåtal förunnat. Man tar den gräset. Så man får en hel svamp. Ska jag kanske ha en kurs på hur man plockar kantareller. Titta, de är under här. Här under. Här är de under. Mossan. Så man tar försiktigt. Jag brukar rensa dem ute i skogen, men jag har kortbyxor på mig. Det är så mycket jävla myggor här. De äter upp mig. Jag rensar och så kastar ut det jag fått där på gården. Jag kommer på gården. Åh, hur fan. Det var stelt. Det är fina blåbär också. Det är bara att gå ut och plocka. Ja, man behöver ju inte ha något. Ja, det finns ju de som inte hittar hem sen, men. Ja, de kan ta GPSen med sig. GPS som sagt. Jag skickade till min farbror lite svamp. Arne var hälsa på. Sen hade jag svarta trumpetsvampar kvar. Jag har ganska många sådana som jag torkar också. Så jag har svamp på, jag ska klara mig. Absolut. Det är inga problem. De kommer ju här nu. Jag fick ju 14. Jag fick en fullväg regnmätare. Jag vet inte exakt. Det var väl i alla fall en 50 mm häromdagen. 3 dagar sedan. Då visste jag att nu blir det svamp igen. Det kände jag på mig att det är bäst att gå ut och titta igen. De var torra, de som jag plockade sist här. Nu växer de bra. De behöver lite. Och så länder till sin babban. Han köpte svamp där, vet du, och käka. Svepper. Det var säsong där också, vet du, regnsäsong. Kommer det mer svepper? Det är sant. Jag ska inte ta för mycket heller, för då blir man girig. Lagom är bäst. Här har vi några. Jag ska ta de största. Nu kommer det en skur till. Den lagom. Då blir de där små stora också. Och så stannar de i växten. De här är lagom. Ja, men de kan bli mycket större om det är tjänligt. De kan bli mycket, mycket större. Men här har ju gått och plockat nu. Det är tredje gången jag går här. Det har varit bra kantarellläge för mig. Jag fick ju som sagt ganska mycket vatten här om dagen. Det var 3 dagar sedan. Det finns ju mer. Men det är jävligt jobbigt att gå i skogen. Lyfta på benen. Jag har till och med stövlar på mig då. Det är slänt här så förvannat. Det är inte planmark här. Släntar. Det klantar som sagt. Oj, det finns där nere också. Här nere. Då går vi ner, sen går vi uppåt så vi inte rasar. Vi ska inte trampa på dem. Se Lars. Under ormbunkarna. Här.
En liten humle också som är på turné här. Så. Jo, goda tjena mors, kom hit en stund till oss. Vi plockar ju bär, vi plockar ju svamp. Vi plockar ju svepper. Snart kommer de röda och vita också. Vi är de röda, vi är de vida. Vi står samman, sida om sida. Ja, det var förr det. Nu har de inte någon sammanhållning längre. Uppe i Möllermärs ska jag flytta till katten eller till Sverige. Uppe i Möller. Han skiter i svampar, eller hon. Vi plockar inga svepper. Det kanske det gör. Det kanske är såna. Det kanske är naturmänniskor. Man kan missta sig. Det kanske ingår i oligarkin, den här globalistoligarkin som ska styra världen. De tror det i alla fall, men det kommer inte att lyckas. Man har fått göra det nu sen 1900-talets början. Men nu har kommit medierna blivit internationella. Så nu finns det nyheter om monkey business hela tiden. Var dag. Karl Norberg och grabbarna, de håller på och rotar, vet du. Fribäcken, han glider med som ett bananskal. Nu var det sitt Hartan, Hermann Hesse. Senast. Hermann Hesse. Här är kantareller där borta. Vi ska inte gå samma väg tillbaka, det är dumt. Titta, det är en liten hörde här också. Här finns det kantisar. Här har det aldrig också kantisar förut. Det där hörde. De gör ju någonting. Och där ligger det en stor jävla snigel. Vad är det för sort? Det ligger två stycken och ligger och kopulerar. De kopulerar inte heller. De behöver inte kopulera. Sniglarna, de... Titta. Vad fan håller du på med? Det är någonting emellan där. Åh, här har du. Här är ett helt stort gäng också. Här uppe. Håller på att missa dem. Lille konvaljer. Fan, håller på att missa dem här. Nu är ju vad många svampar man har gått förbi. De fladdrar med ögonen. Det kommer gröna blad nu, björkblad. Och de irriterar. Eller programmera hjärnan. Svamparna har lite ljusare, de har en annan ton på färggul med gula färgen. När de gröna blåna kommer. Där. Så kan man riva lite under. För alla är inte synlig. Det är som de här, vad fan heter de nu? Tryffel, de växer i jorden. Ska köpa en sån mobil sen, tryffelappmobil. Det är bara att gå med mobilen och jaga tryffel. Nu kan vi det här, hej då.